för mig okända människor i publiken, så jag tänkte jag skulle spela lite gammal skåpmat också, som jag föredrar att kalla det själv. Men det är en sång som jag har spelat ganska mycket, som handlar om min barndom kan man säga, men framförallt så handlar det om hur det är att bo ute i skogen när ens föräldrar har valt att göra barn där istället för på riktiga platser. Så det är lite som en information om hur det är i delar av Sverige. Och också en slags varning. Det finns en dålig del av landet som man lämnar om man kan det. Och den delen kallas landet och den ligger här och var. Där har de granbevuxna hagar, bidragstagare som jagar. Där har mor och dotter samma kar till far. Där kan man köpa sig ett hus för kanske 4 stockar snus och få en granne som går klädd som att han var i Ankeborg och som ser syner och på toan odlar sniglar och Karl Johan som han säljer ur en hemmaflätad korg. Där vill man ha som USA, men vilket inte menas bra. Det menas vapen, hatt och pitbull, terrier i en brun pickup. Där blir en 12-års grabb till man efter en dans på tumman hand med Larssons änka som har käpp och ögonlapp. Och där är folköl och mopeder på en stig som bara leder till en man som kastar vetren på sin get. Där är det kul att plåga djur, och är man man så vet man hur, och är man kvinna har man rötter i Phuket. Och det finns inga sorters te, finns inga siffror över 3. Men för att slanga sig bensin från grannens bil finns 14 ord. Här kallas pommack för champagne. Och det finns barn som spelar banjo som ser ut som att de vuxit under jord. Men det finns inga mediciner, alla människor är kusiner. Och det enda de kan bli som stannar kvar i bli med barn, det är en mycket dålig del, men den har inte bara fel. För där är oftast bättre luft än mitt i stan.